Ja men hallå där och välkomna igen till Kuratorns kök. Jag brukar bjuda in lite deltagare här från jobbet och strula. Och idag är inget undantag, idag får vi filbesök minsann. Ja, de tävlande idag, det är... Kök. Hurra, hurra, hurra. Hallå! Jajamensan, då var de på plats här då. Bibi och Jaja som ska möta varandra. I Kurat och kök så är ju allting hemligt. Men vad tror ni att ni ska få göra? Jag ska baka. Okej, okay, baka säger ni. Ja. Rätt svar är mug cake. Vet du vad det är? Ja. Det som inte vet det så är det alltså att man förbereder ingredienser i en mugg och tillagar det i en mikro på någon minut. Och det är precis det som ni ska få göra. Ni kommer att få mer än så här. Sådär. Kolla inte på dem ännu. Det här är alltså ingredienser som ni ska ha. Ni tar med de här recepten bort till ingrediensbordet och gör den absolut bästa mugcaken ni någonsin har gjort. Men det finns en liten twist som jag kommer slänga in nu. Lapparna ni har fått. Där står det mycket riktigt vilka ingredienser ni ska ha, men det står inte hur mycket. Så nu får ni gå på feeling. Ni har 10 minuter på er att förbereda er mugcake. Inklusive den minuten i mikron. Er tid. Börja. Nu! Vad är det här? Va? Men vi ska ju ha allt. Jag tar smör. Det är bara att köra på, det är bara att köra på. Jag tar typ så här. Nej men, ska man smälta smöret? Ja, det är ju frågan. Ska man göra det eller ska man inte göra det? Oj. Och Bibi hackar på. Nej, jag kör så här, för det kommer ändå smälta så mycket. Mm. Ja, mums. Här jobbar vi sörja. Vad är det som händer här, ja? Jo, alltså det ser ut som... Här händer det grejer. Herregud, vad har jag ens haft i det här, då? Klumpar och sånt där. Jo, du får smaka. Jag gillar det. Får man? Ja, man får smaka. Okej, då gör jag så här. Oj, den var god. Oh. Oj, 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 kaxigt! Den var god. Vad har jag glömt? Smöret. Åh, smörklumpar i. Men alltså, du smälter inte ens ditt smör. Vadå, smälter du ditt smör? Nej, men hur fick du bort dina klumpar? Va? Det luktar jätteäckligt. Jaha. Så, nu ska jag göra en sak här. Ja. Jag ska blanda det här till bästa blandningen och sen lägga i det. Jaha. Fattar vad sjukt. Då kör den sista. Då har vi en minut kvar här. Nej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Släpp. Då var det färdigt. Backa från bordet. Ta med era muggar så går vi bort till det i mikron. Man kanske tar ut den här. Jag måste göra en sak. Helt klar. Min är också klar. Jaha, ja, men då är de färdiga i mikron. Det är dags för avsmakning. Bibi! Bibi! Hej, Bibi. Spännande. Mm. Okej. Okay. Ja. Ja då. Ja då. Tack så mycket. Då tar vi in nästa. Ja, ja. Hallå, det var hänt här? Ja.
Tack så mycket. Mm. Ja. Vad smakar den då? Den ska gå över den mycket. Mm. Så, hejdå så länge. Ja, de smakar ganska lika de där ändå alltså. Så jag får nästan gå på några andra faktorer. Jaja hade ju ett otroligt fluff i sin kopp. Samtidigt som Bibbe ändå jobbade lite plattare. Men ändå lite mer kompakt. Vilket också skapar en väldigt speciell upplevelse. Ja, jag bestämmer mig. Jaha, ja! Då har vi gjort lite mugcakes och jag har fått smaka på mugcakesen också. Varför tittar jag på min mage? Det var en spännande upplevelse. Men vi har en vinnare. Och vinnaren av denna mugcake-tävling, det är... Jaja! För att försöka slut för idag. Men det kommer snart tillbaka igen med nya spännande deltagare och nya spännande grejer att göra! Svårt!